Ja, det är det nog. Ungefär. Lite drygt. Ja. Kul start. Kör vi. Hejdå. Vinka hejdåt. Kanonstart. Jag satt den. Nej, vad roligt. Välkommen. Välkomna. Välkomna till dagens projekt. Vi är tillbaka. Vi ska ligga ut klart. Sen uppdaterar vi. Nu har vi ett tillfälle direkt efter. Jag förstår inte på det här. Där sitter ju också. Lite gyna men. Hytte eller? Jätteliten. 70 kanske. Ja. En snabbdrill. En liten rackare. Den stod precis under hålet. Den hade inte tagit någon lina alls typ. Nej, det var så. Vilka stora ögon. Har ni? Verkligen. Roligt. Ja, kul att hända grejer. Kör vi. Verkligen. Det gäller aldrig till som bara den. Och vipparna har inte fällt ut den, så det kan vara så att det är en gös som står och nafsar där. Eller vad tror du? Vi går och investigerar. Så här brukar det vara. Han har säkert, man kan ha tag i mörkerna. Ja, du ser. Det var en gös det där. Det var nog en gös. 100%. Tungis i mörken. Inte ens rört sig. Nej. Jaja. Hur är det för då? Smäller du igen på samma hål här. Axel är iväg och hämtar lite grejer så att jag är ensam här nu. Vi får se om det är annat. Jajamän. Oj. Den här är inte så tokig, hörni. Den här är... Den har ganska stor skalle i alla fall. Ska vi se. Har ni sett? Den är lång alltså. Men smal som bara den. Men har ni sett skallen? Vad är det som sker? Det var roligt. Alltså. Kolla den här långslipsen. Det är ju makalöst. Det här händer ju bara när man är själv också. Såklart. Så jävla sjukt. Det här är en gammal gädda alltså. 106 mötte jag den till här. Men kolla den här skallen. Det är ju helt makalöst. Ja, nu ska den verkligen få gå tillbaka. Vad sjukt. Vilken långslips alltså. Och där går hon.
Nej, vad, nej, det där var bara det där var bara jättekonstigt. Alltså, det var typ ingen. Den bjöd ju inte upp till någon match heller, för den var ju helt, den var jätteslö. Men såklart, den hade ju inget kött på kroppen överhuvudtaget. Nej, jag är lite chockad faktiskt. Vad sket. Men roligt. Och en minut senare fäller det längst ute. Jag måste ha med mig de här grejerna nu alltså. Oj, det bara rusar ut linan alltså. Det är bara fram och hitta den här. Den här är också fin. Den här är också fin, hörni. Oh, den här är riktigt fin alltså. Nej! Nej! Beteslåset gick upp. Och den släpper i mina händer. Alltså det där var en... Nej, det här är helt... Alltså, vad händer? Alltså, drömmer jag eller vad är det som händer? Det där var helt... Kolla här. Beteslåset. Helt uppändat. Och kroken släpper i hålet. Alltså det där, jag skakar. Det där kan jag lova på heder och samvete att det var mitt vikt PB utan problem. Alltså, nej, jag har inga ord just nu. Jag har inga ord. Det är så galet. Jag måste samla mig. Alltså jag kan inte förstå vad det här... Vad är det som händer? Och det är ju så jäkla typiskt att Axel inte är här nu också. Alltså sådana här saker sker ju bara i sådana här tillfällen. Det här är helt sjukt. Fan, vad har hänt med rullen då? Åh. Okej, nu vill vi se om det är någonting kvar. Ja då. Det är det. Men den här var liten. Om man jämför med dem jag har beskådat här alldeles nyss. Alltså det här är helt ofattbart. Alltså. Den som kunde ha kommit upp på förra fället, det är någonting utom denna värld. Just, ni hör ju, jag stapplar och jag stammar fortfarande. Jag vet inte ens vad jag säger alltså, för att jag är helt tagen fortfarande. Åh, herregud. Nu kom Axel tillbaka för en minut sedan och då fällde det på det här nere. Eller en mini. Är inte det? Nej, men inte. Det här är ju fin ju.
Men den här ser grov ut. Nej, vänta, han ska inte hoppa upp på hålet. Ja, men det är nästan, den här är så pigg. Den här är fin! Måste... Alltså, vad är det som händer? Den där är otroligt fin. Ja, ah, okej. Okay. Den var den inte. Den var inte så tjock. Nej. Men den är, alltså det är ju typ en... Också en 100 plusare. Det är en hundring alltså. Också bra skalle. Så. Bra. Mät den direkt. Vad smal. Ja. Kolla ögat. Han är... Ja, det var... Vart är den? 101. Det här är helt sinnessjukt. Ser man några sådana här du har fått eller? Ja, men du... Det är fina gäddor idag. Nej, som sagt, vi måste stänga av kameran. Vi måste berätta ringa. Klart alltså. För att ja, det här är inte... Det är ofattbart. Kolla den här. Släpp jag tillbaka den här. 100 plus. Inte pjåki. Nej. Smal också. Jag vill dra på den. Jajamän. Alltså... Ja. Kommer tillbaka 101. Yes. Du har tappat en gigant och fått en 106 eller vad är det? 106 eller 107 var den. Den var 106 plus. Alltså. Och tappat en ännu större. Ja. Längd tyngre. Alltså längdmässigt vet jag inte. Den kan ha varit vilken längd som helst, men det är absolut tyngsta och grövsta och tjockaste jag någonsin har sett. Ja. Men jag har inte kunnat formulera mig så himla tydligt i ord, kan jag säga. Nej. Utan det har mest varit läten. Men jag vill måste äta frukost sen, ja. Ja, vi måste samla oss här nu. Hur mycket mört har vi kvar? En. Oh. Skämtar du med mig? Alltså, du är ju helt slut. Jag är helt förstörd. Jag förstår inte riktigt vad som har hänt än. Eller jag förstår ju nu, men... Jag är helt lamslagen. Jag var borta i 40 minuter, kanske. Ja. Och... Nu plingar det igen. Nej. Vart fäller det? Ja, det fäller längst ut där. Förbannat. Ska du eller jag ta den? Ska du ta den eller? Ta den du. Det är din revansch. Är det? Visst fäller det? Ja, det fäller 100%. Jag tar grejer. Det här är typ 10:e fället. Vi har varit ute i 2,5 timme kanske. Samuel tappar en stor här ute har jag hört. Det är samma hål. Får vi se då. Ja. Liten. Den är. Hoppas vi får behålla mörten. Nej, mörten är borta. Oj. Alltså vi skulle ha haft 100 mörtar med. Ja. Jag lovat att det hade inte räckt alltså. Nej. Så. Ja. En till. Lite snärackar. Ja. Ja, i med den där. Alltså jag har inte ätit någonting idag. Nej. Ingenting. Jag har ätit noll saker idag. Ja. Vi måste typ hitta någon mörtleverantör som kan köra ut. Ja, kan inte vi få en helikopter som kommer ner och dumpar 100 mörtar åt oss? Dumpa mört. Ja. Vi betalar vad som helst. Exakt. För att den här dagen den är helt makalös. Utan dess like. Helt makalös. Nej, nu äter vi. Vi uppdaterar sen. Fäller det nu när vi har gått och satt oss, då får du vara. Ja, då får du säga så vara. Nej, usch. Eller ja, inte usch. Kul. Det är kul som bara den, men... Det är kaotiskt. Undrar om vi kommer köra slut på våra spön idag. Vi kommer sitta här med ett spör i slutet och så kommer du fälla på det. Så. Ja, 5 sekunder tog det. 5 sekunder! Vi kommer få åka hem tidigt för att vi har slut på mört, liksom. Hoppas vi ser något. Det är den här roliga rummen. 50-50. Ja, det här är inte. Fast den behöver nödvändigtvis inte på. Ja, det går till. Den till sån där hundring. Det är den nu. Det är nog inte en till sån här hundring bara. Ja, men sen när du håller den i hålet så hämtar jag den. Ja, den här är stor också. Den här är jättefin också. Nej, den är det. Nej, den är inte jättefin. Det är ju liksom en sån här... Får du en sån här på en dag, då är du nöjd. Ja. Men den är pigg. Inte så stort huvud, men kanske lite bättre kompis då. Ja, den är tjock alltså. Den här? Den är fet.
Nej, den här är pink. Den är fet. Såg det ut som i alla fall. Ser ut som ballongmage. Ja, den där väger en del alltså. Tror du? Ja, det tror jag. Ja, så. Du ser. Ja, den här är tung. 96. Men det är ju inga tokiga fiskar idag alltså. Det är fina. Nu är det lite dödperiod. Exakt. Fin firre. Nu börjar han bli arg. Ja, nu får han gå. Lite bättre kondis liksom. Ja, men den var tjock där framme ju liksom. Sen blir den smal där bak. Exakt. Alltså de är så pigg. Den här stramar upp nu liksom. Ja. Kolla, de är bara släckta här. De är bara sticka liksom. Ja, gud alltså. Vart är våra mörtar? Jag vet inte. Det där är ändå en värdig fisk att få på mörtarna. Absolut, alltså, absolut. Man kan investera sina mörtar i sådana här fiskar. Ja, det kan man lugnt säga. Det är liksom lugnt. Ja. Vi går och sätter oss så får vi se om det händer något mer. Det gör det nog. Det tar väl slut. Det tar väl slut på spön här eventuellt. Ja, jag tar det. Men vi kommer få åka hem tidigt idag liksom. Exakt. På grund av mörtbrist. Ja. Det har faktiskt gått typ en timme nu sedan aktiviteten. Kanske mer. Vi börjar landa lite grann i hela morgonsituationen och vad som har hänt liksom. Det har varit en stökig morgon, men rolig. Ja då. Det där är inte lite då. Jag vet inte. Det känns inte jättetokigt. Jag vet inte vad man ska tro. Har du sett den? Nej. Den här är ju... på det här spöt, alltså. Den är pigg i alla fall. Ja, det kan man säga. Precis, låt han jobba klart sig. Tänker. Ja, den är fin. Den är riksfin. Det är jättebra. Vad är det som händer idag? Alltså, då, fast det är bara skallen. Man ser ja, bara skallen. Ja, vi ska inte ropa än. Alltså, det... De, det är så fina skallar på dem. Ja, det är ju det. Man blir helt till sig. Men skämtar du? Den här är fin ju. Det är skatt. Jag blir helt galen. Hoppas det är bra bets. Ja, den där är så himla fin. Han sitter bra i vägen. Jajamän. Oh! Vilken spanne! Alltså, det här är gigant. Vi har inte sett gäddan än. Det här är ingen dum gädda alltså. Japp, japp. Okej. Okay. Vi vet ingenting om den. Här ska vi... Nej, skämtar du? Skämtar du? Va? Det är jättetjock ju! Det här är kondis. Den är tung alltså. Åh, oh, kolla magen! Vad är den? 103? Alltså den här kan väga mycket som helst alltså. Den är 104. 104, säger vi. Ja. Vi måste... Vi väger. Vi väger. På en gång. Har du sett på den här firren eller? Oh, vad är det som sker? Vilken jävla... Helt otroligt. Det är helt sjukt. Vilken fisk. Ja. Nu får hon gå. Ja. Det är helt galet. Alltså. Vad har den ätit? Det är som en säl ju. Shit, vilken fisk. Vilken fisk. Grattis. Tack. Den där får du alltså. Den där var revanschen. Det var revanschen. Det var revanschen. Det var revanschen från tidigare. Vilken fin fisk. Alltså vad är det här för dag? Jag vet inte. Jag förstår inte vad som händer. Alla våra kameror är döda. Batterierna har laddat ur. Det går inget bra. I alla fall.
4 spänn kvar har vi ute. Men vi sitter kvar. Klockan är typ 2 kanske. Ja, lite drygt. Och några timmar kvar liksom. Det har ju gått åt idag kan man säga. Ja, och nu fäller igen. Nej. Jo. Nu ber vi att inte kameran dör. Det var det sjukaste fället. Det bara rassla till alltså. Det var en liten fisk. Mörten lossnade i hålet. Åh oh, nej. Vi såg mörten. Då var det kvällar. Nej men, vilken dag. Ja, helt otroligt alltså. Man är fortfarande lite så här lite tagen av den här dagen. Ja, men visst. Full fart. Ja. Förutom på eftermiddagen, då var det ju lite lugnare med fisket. Det var ju tur det, för vi hade ändå ingen batteri i kameran. Nej, och sen låg vi nere på 2 spön på slutet. Liksom. Exakt. Man kan ju bara spekulera och fantisera hur dagen hade utvecklats om vi hade haft alla spön. Ja, men precis. Precis. Ja, vad säger vi? Vad säger vi? Tack för att ni har kollat på den här videon. Och gilla och prenumerera så ses vi i nästa video. Det gör vi. Tack och hej. Ha, bra det. Hej då. Hej.